Idag träffar vi Lena Lindman, rektor på Glada Hudik-gymnasiet som är här i Almedalen och har pratat om kvalitet. Skolinspektionens enkätundersökning visar att 20% av grundskollärarna inte tycker att rektorerna tar ansvar för det pedagogiska arbetet på skolan. En tredjedel tycker inte att rektorn har tillräcklig kunskap om den dagliga verksamheten. Har man tid som rektor att ägna sig åt pedagogiskt ledarskap? Ja, jag har det i alla fall. Och det har jag väl för att vi har skapat en organisation som innebär att jag kan vara pedagogisk ledare för verksamheten. Jag tror att det är någonting som man behöver titta på i de flesta organisationer, eller många i alla fall. Det är klart att man får en del administrativa, liksom det finns ju en del uppgifter som kommer uppifrån eller utifrån eller vad man skulle kunna kalla det för, men det finns ju två delar i det. Jag tycker dels att vissa kommuner kan bli mycket bättre på att låta sina rektorer vara chefer i sin verksamhet och styra den verksamheten själv och få vara pedagogisk ledare. Men det handlar ju också om att man som rektor själv måste prioritera det uppdraget. Så är det. Vad krävs av en rektor som tar det pedagogiska ansvaret på allvar? Det krävs att den rektorn är duktig på att skapa bra relationer. Alltså man måste ha relation till sin personal och till sina elever. Hos er utbildas både elever, lärare och ledningen i ledarskap. Ja. Och ganska mycket också, jag förstår. Mm. Varför då? Därför att det står och faller med ledarskapet. Våra elever utbildas i ledarskap därför att de ska bli duktiga ledare för sig själva. För att kunna driva sin egen framtid, så att säga, få bra självkänsla och självförtroende. För lärarna så är det avgörande för deras resultat hur duktiga ledare de är i klassrummet. Och lärare, det är en titel, men ledare, det blir man vald till. Och är man en duktig ledare för sina elever, då följer resultaten med därefter också. Och för rektorerna, varför ska ni vidareutbilda er? Ja, det är ju totalt avgörande för att vi ska kunna jobba med att utveckla vår personal. Ge dem de förutsättningar som krävs för att de sen i sin tur ska kunna jobba med eleverna.